Egentligen så ser jag nog faktiskt framför mig alla Photoshop-funktioner när jag är ute och fotar. Bara, det här ska jag göra med himlen sen när jag kommer in, och det där ska jag justera färgerna. Bara för att ja, men det är som sammansvetsat för mig. Det är verkligen, man kan inte göra det ena utan det andra, utan det är de två tillsammans. Jag tycker att man ska fota på som en galning. Jag tycker inte att man ska tänka för mycket kanske, utan faktiskt man fokuserar mycket på att foto är kul och att hur mycket man vill göra det här, och sen så kommer resten komma av sig själv. För det är så det har gjort för mig i alla fall. Att fota mycket, ha med sig kameran, jobba, ta mycket bilder och sen sitta och kolla på dem i datorn och se liksom, vad var det som gjorde att den här bilden blev bra och vad var det som gjorde att den blev dålig. Sen kan man ta med det vidare när man är ute nästa gång. Alltså jag brinner ju för det här, och att gå ut och fota på känsla, det är ju det som gör att man mår bra och det är det som gör att man blir glad och känner att det är skönt och kul att fota. Men det är också det här att utmana sig själv och vilja bli bättre och det, alltså att lära sig. Och jag vet ju själv hur jag känner när jag lär mig nya saker och när jag inspireras så här, och det vill jag dela med mig av till andra. Jag vill att andra ska känna precis den här starka känslan som jag gör, och jag blir ju galen nästan när jag känner att ja, men jag kan ge dem det, och när jag ser vilken reaktion det här som jag har att ge får hos dem. Alltså det är bara helt underbart, det här utbytet som man får med sina läsare.